Till den här serien finns det en bok som heter Akin hittar hem, och den kan man köpa ifrån Utbildningsradion, kundtjänst, 113 95 Stockholm. Telefon 08 784 42 40. Och det här var det sista programmet för idag. Imorgon börjar vi 10.25. Nu blev det lite rörigt här, men imorgon 10.25 börjar vi. Hej då, tack för idag. Okej, så... Stäng av den i micken på.